Jag heter Svea. Moder Svea kallar de mig ibland. Och jag har just varit och tränat att försvara mig. Man går ju inte omkring och tänker på försvar jämt och ständigt. Men om jag eller min familj skulle bli hotad, då vill vi kunna försvara oss själva och det vi har runt om oss. Men helst av allt hoppas jag att ingen ska våga sig på mig när man vet om att jag kan försvara mig. I min familj så sköter vi hemmet tillsammans och har det riktigt bra. Det är klart att vi då och då har skilda meningar. Vi har rätt att tycka vad vi vill. Och vi får tala om det. Då det blir motsättningar så försöker vi lösa problemen i samförstånd. Vi lever ju inte ensamma i världen. Vi har grannar och några är som vi och andra är stora och mäktiga. Vi har inget otalt med någon av dem, stor eller liten. Och vi respekterar deras sätt att leva och vi kräver respekt för vårt. För vi vill själva utveckla vårt liv och vårt samhälle för att få det som vi vill ha det. Utan inblandning utifrån. Och den rätten tänker vi alltid försvara. Vi försöker verka för att det ska bli fred. Inte bara hemma hos oss, utan i hela världen. Det händer att stater då och då demonstrerar sin styrka. Vi har sett hur de har satt världen i brand. Hur grymheter har begåtts. Krig har rasat runt oss. Bränderna har varit nära, men vi har sluppit lindrigt undan. Det har gått sämre för grannarna. Miljoner och åter miljoner människor dog under andra världskriget. Men det fanns de som även om de var trötta inte vågade sänka garden och börja arbeta fredligt igen. Det visade sig att man inte litade särskilt mycket på varann. Man började bygga upp sin styrka på allvar. Inte bara stormakterna rustade. För att kunna få leva sitt eget liv så ansågs ju också andra stater tvingade att öka på sin styrka. Så började en ny tid av kapprustning. Man försåg sig med både vanliga vapen och vapen som kan skjuta mellan kontinenter. Sverige är en liten stat bland många andra. När länder binds samman i militära pakter har vi bestämt oss för att stå utanför, att vara alliansfria. Blir det krig ska vi vara neutrala och försöka slippa att bli indragna. Det finns också handelsförbindelser och samarbetsavtal som binder samman länder kors och tvärs. Och det kan inte vi bortse ifrån, för i den här världen lever vi vårt liv. Vi tänker inte så mycket på sånt här till vardags när vi sköter det vi ska. Ett jordbruk som ger oss mat. När vi bygger för framtiden.
Vår industri har gott anseende. Och vi kan åka vart vi vill. Vår handel fungerar. Vi säljer till andra länder och vi har tillgång till de flesta varor som produceras på annat håll i världen. Och vi har vår trygghet. Det är inte bara materiella saker vi ska slå vakt om. Vi måste också värna om vår rätt att tycka och tala som vi vill. Att skriva som vi vill och tro vad vi vill. Och det är väsentligt. Det är inte överallt man får göra det. Men vi är alltid iakttagna. Till och med när vi allsjöns ro träffar grannarna. I en värld som alltid förändras dyker upp nya problem. Vi engagerar oss verkligen i att försöka finna fredliga lösningar på dem. Som i FN till exempel. Vi arbetar hårt för nedrustning i alla länder för att främja freden. Och det är också helt klart att det både är vår plikt och ligger i vårt intresse att hjälpa u-länderna. Men också i FN är stormakterna stora. Men de små staterna kan också göra sina röster hörda här. Och vi kan säga vår mening. Att vara alliansfri i fred för att kunna vara neutral i krig betyder inte att vi måste hålla tyst. Men vi måste kunna sätta kraft bakom orden. Bland annat med ett försvar. Så att omvärlden får klart för sig att vi menar allvar med att vara neutrala. Om vi dras in i ett krig så kommer det att drabba oss alla och hela vårt samhälle. Därför måste också hela vårt samhälle vara berett att försvara sig. I ett totalt försvar. Vi har det militära försvaret. Om någon angriper oss ska det i det längsta hindra angriparen från att komma in i landet. Försvar mot invasion är det militära försvarets huvuduppgift. Beredskapen hos civilförsvaret är stor redan i fredstid. Vi prövar alarmsystemet flera gånger om året och vi tränar oss på att skydda och rädda människor och egendom. Det finns skyddsrum och vi har färdiga planer för att flytta människor från utsatta områden. Du kan läsa om det i telefonkatalogen. Vår försörjning måste fungera. Det ekonomiska försvaret ska trygga den. Jordbruket ska ge oss mat. Industrin ska fortsätta att ge oss nödvändiga varor.
Vattenkraften måste fortsätta att ge oss elektricitet. Transporten måste fungera. Och det måste finnas bränsle och drivmedel. En angripare kan sända ut falska meddelanden och sprida ut falska rykten för att vilseleda oss och få oss att tappa lusten och försvara oss. Därför är det viktigt att vi får sanna, fullständiga och snabba nyheter genom radio och tv och genom de tidningar som vi är vana att lita på. För det verkar det psykologiska försvaret. Med vårt totalförsvar vill vi förhindra att någon överhuvudtaget kommer på tanken att angripa oss eller försöka tvinga oss att göra något vi inte vill. Det ska i första hand vara fredsbevarande. Det är klart att om en stormakt anfaller oss med hela sin kraft så har vi små chanser att klara oss. Men om det blir krig så har de fullt så med att bevaka varandra för att hindra att någon kommer in på den andres område. De har också andra problem. Så det är inte troligt att en stormakt har råd att sätta in mer än en del av sin styrka mot oss. Och då ska vi ha kraft att sätta emot. Därför har vi ett försvar, ett totalförsvar, där vi alla är beredda att ställa upp.